Ja, då är ni förstås välkomna tillbaka till studion här i Stockholm, min vän Hans G. Stig H. Johansson diskade gulddivisionen. Ja, han fick ju en överraskande seger i den första avdelningen, men diskvalifikationen kom ju bli omdiskuterad. Hur ser du på det? Jag tyckte först att det var fel, men efter att ha sett reprisen som Tim Hjelbe bjöd på så måste jag hålla med domarna. Han stör ju legend Östern och då ska hästen diskas. Och din kära Serena fick spö på mållinjen? Ja, hon var sämre än hon har varit tidigare, definitivt. Hon borde vunnit det där helt enkelt, men ingen skugga över vinnaren som vann på det tuffa sättet utvändigt om ledaren. Och Billy, som klär bättre och bättre vid den där gröna tavlan tycker jag. Nu ska vi titta framåt mot dagens match på Selhurst Park. Manchester United borta laget, ska vi börja med dem? Ja, det kan vi göra. Det är, när det gäller taktik, det är Manchester United har betydligt mer att visa än Wimbledon. Rak fyrbackslinjen. Palester, landslagsmannen, fortfarande skadad. Så Gary Neville, som också är landslagsman i Englands landslag, som brukar spela högerback, kom in och spelade jämt till Steve Bruce. På mitten har de Nicky Butt och Keane. Och det stora förändringen de har gjort på senare veckorna är att på högerkanten numera spelar Ryan Giggs. Som blir bättre och bättre. Som utvecklas mer och mer. Som tur var för Lee Sharp, han får tillbaka hans plats som han önskar på vänsterkanten. Och sen på topp har vi kanterna som ligger lite bakom Andy Cole. Om man tittar på Wimbledon, som sagt, deras taktik är väldigt, väldigt enkelt. Det börjar för det mesta med målvakten. Det blir långa utspark till Dean Holdsworth som Nick Scarver, och sen blir det så full fart fram. Och det är i princip det är så. Men många vill ju ha full fart framåt. Ja, det är viktigt. Inget fel med det, men det är som sagt inte mycket tanke om bakom det hela, men för Wimbledon är det mest effektivt sätt för dem att spela. Okej. Tack så länge. Nu ska vi ta och bekanta oss lite närmare med detta Wimbledon-laget som ligger på 15:e plats för närvarande, som i och för sig vann FA-kuppen 1988 och som ju egentligen gjort en spikrak karriär i seriesystemet sedan de kom dit 1977. Men det är ändå laget som egentligen ingen vill veta av. Vad är det som är äckligt grönt, hårigt, har huggtänder, äter gamla kvinnor och barn och bränner ner kyrkor? Jo, givetvis Wimbledon Football Club. Det här skämtet är bara ett av många som Premier Leagues fula ankeunge får stå ut med. Faktum är att inte många tycker om Wimbledon. De spelar en tråkig, primitiv och ful fotboll. Wimbledon samlar inte många poäng, men har en imponerande kollektion av röda kort. En av de styggaste pojkarna är Winnie Jones, som har en något opolerad teknik. Men trots att Winnie skapar rubriker är fansen få. Hemmasnittet ligger under 12 000. Katastrof för ett lag i Premier League. Hemma förresten, den tragiska sanningen är att Wimbledon saknar hemmaplan. Plough Lane klarar inte säkerhetskraven, så laget spelar på nåder på Crystal Palaces plan Selhurst Park. Klubben lider dessutom alltid av akut fattigdom. Så fort de får fram någon spelare med en gnutta talang säljs han illa kvickt för att man ska kunna betala den senaste tröjtvätten. Ett fotbollslag behöver 4 P. Pengar, plan, publik och poäng. Wimbledon saknar rubbet. Bland de råbarkade spelarna finns en och annan profil. Dean Holdsworth är lagets bästa målskytt. Han är det i konkurrens med Robbie Earl. Afrikanen Ethan Ekoko är också värd att titta på. Och ett definitivt ljus i mörkret är norrmannen Øyvind Leonardsen. Och han tycker inte att Wimbledon är något skitlag. Det var ju en period där vi spelade väldigt defensivt och jag spelat en roll som jag syns inte passade mig. Så det var inte något särskilt, syns jag, men det är glömt nu, så nu ser jag bara framme. Finns det då inga skäl till att tycka om Wimbledon? Jo, det skulle i så fall vara deras storartade lagmoral. Här finns ingen plats för divor. Bara grovjobbare får dra på sig de marinblå tröjorna. I det här laget är nämligen inställningen viktigare än talangen.
Men Wimbledon är ligans fula ankunge. Men till skillnad från sagans fågel lär den bespottade klubben aldrig växa ut till en vacker svan. Det hjälper inte ens att riksbusen Winnie Jones ställer sig mellan stolparna. Ja, det var lite om Wimbledon då, laget som ingen gillar. Men det är klart att några av er där hemma har väl Wimbledon som favoritlag. Och ring gärna och meddela era synpunkter. Vi tar gärna emot dem. Vi tycker faktiskt att det är ganska kul att ni hör av er och har de här synpunkterna. Lagandan, Billy, är ju någonting kanske man ska ta vara på hos Wimbledon. Ja, det är deras definitivt styrka. Det de har, det är alla verkligen kämpar i allt för ändå. Som ni sa i reportage, det finns ingen plats för diva. Det är underbart. Och sen en sak som man får inte glömma, det är de lagen som spelar mot just Wimbledon, de har stor respekt för dem. Och de tror inte att de går, typ Manchester United idag, åker inte till Selhurst Park och tror att det är lätt att plocka 3 poäng. De vet att det här blir fruktansvärt tuff match. Just det, vi har alltså klart för oss att Wimbledon under säsongen har överraskat mot stora lag tidigare. Se här bara. Det börjar ju mot Liverpool i femte omgången. Mick Harford gör segermålet 1-0. Men vi ser på reprisen lite senare att det egentligen är ett självmål. Ja, en av Wimbledons styrkor är att, som vi ser till Peter, det är oftast mycket folk i straffområdet. Och det är alltså matchen mot Arsenal, ja. Och många, många inlägg. Och så ska vi se så småningom också en fantastiskt fin lobb av Robbie Earl. Och det är gamle bekantingen Simon som är illa ute. Och så den här matchen mot Newcastle, serieledarna, som slutade 3-3. Ja, de är överraskande i år. Varje år man förväntar sig ett eller annat överraskning när det gäller Wimbledon, men i år har de slagit de flesta topplagen. Så det är ett lag alltså att se upp med, och speciellt då på hemmaplan, som egentligen alltså inte är deras egen hemmaplan, men större delen av hela publiken finns ju ändå där. Det är så att Wimbledon tyvärr har ungefär lika många fans i hela världen som Manchester United har just i Sverige. Så det behövs ingen stor hemmaarena. Nej, det var inte snällt sagt. Nej, men det är verklighet. Är det så? Ja, tyvärr. Ja. All right, nu ska vi knyta tillbaka till det här ämnet eller tråden som vi inledde med, målvakterna. Vi har alltså Leif Karlsson med oss, förbundets representant, målvaktstränare i det svenska fotbollförbundet. Billy, vilken är nu världens bästa målvakt enligt dig? Det är enligt mig, det är Michel Prudhomme som står i Belgiens landslag. Det som han visade under VM gör att jag väljer honom framför de flesta andra. Jag helst givetvis vill välja en engelsman, men tyvärr det är en omöjlighet i dagsläget. Du tycker inte Simon till exempel håller? Du frågade mig för ett halvår sedan, skulle jag ha sagt ja, men inte idag, i dagsläget. Nej. Och Leif, vem har du som världens bästa målvakt? Ja, tittar man på målvaktsspelet så är det så mycket olika delar. Och man kan väl säga att den mest kompletta målvakten tycker jag fortfarande faktiskt är Schmeichel. Schmeichel var ju som allra bäst för något år sedan, men han utvecklar fortfarande sitt spel. Och han är framförallt väldigt bra på att stå rätt, placera sig rätt och styra sina lag nu. Här ser vi just Schmeichel i aktion då. Ja, han, skillnaden på honom och många andra, det är att han, förutom att han är väldigt bra på skott, frilägen och sådär, så är han, styr han sina medspelare, står rätt och deltar aktivt i spelet på ett väldigt bra sätt. En styrka som han har också, som vi såg här, det var hans utkast. Det är ett anfallsvapen för Manchester. Så han gör sig väldigt stor. Men han kan göra tavlor också. Ja, det har vi ju sett tidigare här, en del bra målvakter, och det kan tydligen även han göra. Det där gillar inte du bilden när du ser sånt där? Nej, därför jag har inte valt Schmeichel, för jag tycker han gör alldeles för många sådana tavlor. Ja, jag vet, alla gör sina misstag, men det kanske är så att det visar så mycket fotboll på tv nu för tiden att man kan aldrig komma undan. Mm. Kanske han gör 5 tavlor per år, men man ser dem. Det är som du säger, att man får ju se väldigt mycket av hans spel. Och en del målvakter som inte syns så mycket, de kanske är väldigt bra just för de tillfällena. Och tyvärr ser vi väl överhuvudtaget då inte tillräckligt för att kunna göra en riktigt rättvis bedömning. Men jag håller fortfarande Schmeichel som den bästa. Är det Schmeichel som är liksom den som du vill att dina målvaktsadepter ska försöka efterlikna? Ja, många målvakter har ju olika starka sidor. Och Schmeichel är en svår målvakt att göra mål på. Han är stor och han agerar på ett sånt sätt så att det är svårt för anfallsspelarna att göra mål.
Och ska man utveckla de egna målvakterna, då handlar det väldigt mycket om att ta fram deras bästa egenskaper. Och en del av dem har ju Schmeichel här. Du, vad har vi Thomas Ravelli på en världsskala? Thomas Ravelli rankas idag väldigt högt i världen. Det ska han göra det? Ja, det tycker jag fortfarande. Efter VM-insatserna? Ja, hans insats i VM talar lite grann för sig själv. All right, ett kärt ämne som ni säkert där hemma alltså också har synpunkter på. Hör gärna av er. Billy, ska vi ta laguppställningarna som vi tror att de kommer att se ut på Sellers Park om en liten stund? Japp. Ska vi börja med hemmalaget Wimbledon? Där ser vi faktiskt ett målvakt idag. En kille som heter Neil Sullivan som är faktiskt tredje målvakt. De första två är skadat. En kille som gör en av hans första match i A-laget är 28 Tallboy som spelar vid sidan av Dean Holdsworth. Det ska bli intressant att se vad han kan åstadkomma. Och sen ser vi nummer 4, Vinnie Jones. Alltid sevärt. Ska vi ta Manchester United? Där har vi det laget som jag pratade om. Ja, Giggs som spelar på högerkanten, som sagt, det är det mest intressanta nu. Och jag tror det är han som kan avgöra hela det här kampen idag. Manchester United som alltså jagar Newcastle i topp, Wimbledon på 15:e plats. Ska vi ta och lyssna lite med er där hemma? Vad har ni tyckt under veckan, Måne? Ja, hejsan, jag heter Johan, bor i Märsta. Jag undrar egentligen, vilka klubbar har Billy Lansdowne spelat i? Tack och hej. Jag skulle gärna vilja höra Billy Lansdowne slå från Kalmar FF. Tack. Du, var helt säker, har du spelat din energi för? Ja, det var när det gick dåligt fotbollsmässigt. Gick det inte bättre? Vi lyssnar. Du sitter på, jag ser att du kan inte hålla benen riktigt still här. Underbar text, va? När var det här? 85. Det var några år sedan. Ja. Och beundrar in när de föll som mogna frukter. Ja, det kan man säga. Tyvärr hann vi inte med någon live-konsert, men vem vet? Nej, det kanske inte är för sent ännu. Efter det här så kommer du att bli extra populär igen, det tror jag säkert. Vi ska plocka in Leif igen, ja. Vi får lite tid över det här. Leif, vad säger du när du hör sånt här? Ja, jag tror att Billy var väl mer framgångsrik som fotbollsspelare än som sångare, får man nog säga. Tycker du? Ja, jag tycker om det faktiskt. Ja. Du, vi talar alltså om utbildningen av målvakter i Sverige. Du påstår att återväxten är god efter Thomas Ravelli och de som finns runt omkring honom. Det här att vi nu har upptäckt att målvakterna behöver egna tränare. Är det någonting som vi i Sverige ligger före andra i, eller? Jag tror internationellt så ligger man nog väl så långt framme. Och det vi har gjort nu är att vi förutom det jag nämnde tidigare med utbildning och talangutveckling också vänder oss till alla allsvenska klubbarna och division 1-klubbarnas målvaktstränare. Så att senare i år kommer vi samla alla dem i samband med målvaktsläger för talangfulla målvakter. Och det här gäller både på här- och damsidan. Så att vi slår vakt om den svenska målvaktstraditionen? Ja, i och med att vi gör en sån här satsning så känner vi att då når vi alla målvakter och har bra grepp om dem och kan vara med från början och utveckla dem på ett bra sätt. Och du hävdar att dansken Peter Schmeichel är världens bästa målvakt. Billy hävdar att det är belgaren Prudhomme. Nu så får vi se efter den här fighten vem av er som får rätt. Tror ni att Schmeichel kommer att få visa upp sitt kunnande idag? Behöver han göra det? Ja, definitivt. Wimbledon är ett sånt lag som spelstyr som sätter press på målvakten. Mm. Och du, vad tror du om Sullivan då? Tredje målvakten i Wimbledon? Ja, det är ett lite oskrivet kort, men det är en lovande målvakt och det ska bli intressant att följa både honom och Schmeichel idag. All right, vi får se. Den som lever får se, brukar man säga. Och snart får vi se från Selhurst Park och Robert Pärlskog som refererar matchen vad som händer i tipsmatch nummer 4.